Ja, nej, välkommen till operation Desert Thunder då, som jag har snott då, rakt av från Jonathan. Det kom jag på för sent och då vill jag inte ändra. Men vi kör väl igång. Här är ju själva operationsområdet. Jag har ju bara förvrängt lite namn som ni kanske kan se och placerat i en annan del av världen som vi har kartat till. Lite rolig kuriosa var ju att jag till slut fick tag i lite mer matnyttig information om det ADS eller AIDAS-system som Frankrike levererade till Irak i verkligheten. Så hette det systemet Kari. Så det var lite roligt. Men det utspelar sig ju People's Republic of Kari. Och vi har Tukavi och Srinay och Nari och Saudi-Arabien istället för, ni kanske förstår vilka länder det handlar om egentligen. Vädret är som följande. Här kan det stå lite konstiga namn då, och det är för att jag har lyckats hitta en sida som i alla fall hävdar att man har sparat väderprognoserna för kampanjen. Så där är det faktiska vädret. Och det är det faktiska vädret för första dagen på operation Desert Storm då. Så att vi kör med live-väder från historien kan man säga. Så det är ganska molnigt kan man säga. Lite byig vind och lite dimma på morgonkvisten. Ganska låga temperaturer på natten och ett tak på ungefär 3000 fot. Okej, då kör vi igen. Vi ska då anfalla två flygbaser. Sätta dem i stridbart skick. Cap ska vara upprättat innan strike når waypoint 1. Det ska egentligen koordineras av AWACS, men AWACS har vi ingen idag, så att det får vi koordinera själva. Startordningen är som följer Colt, följt av Viper och sen Hornet. Och vi har då brittiskt flyg med telekrisinsats för att täcka vårat infiltration. Jag fortsätter på punkt 3 på riktlinjen som vi var på. Strike har ju ett tak på 2000 fot radarhöjd från feet dry till feet wet. På vägen in är inte så svårt för att första waypointen är ju precis när vi går in över mark. Alla olika flights som ingår i strike anmäler ju return to base eller RTB när man lämnar målområdet. Och sen var det ju två uppgifter till Mother där, fast hon är inte med idag. Eller Chester var ju tvungen att lämna återbud också som skulle vara reserven. Ja, om ni hör någonting som prasslar i bakgrunden så är det faktiskt Mother som heter Cola. Jaha. Hon kommer att sitta tyst eller ljudligt kritisera er insats under kvällen här. Ja, det blir perfekt. Men det blir bra det här. Inga konstigheter, det är ju ganska självklart. Cap flight där. Det finns två waypoints så att man kan flyga racetrack mellan de två olika inom capzonen så att säga. Man får tänka på att luftens batterier nordöst fortfarande är aktiva, SA2 systemen där. Och att syftet är ju att man ska hålla kapp över själva operationsområdet där strike ska ageras för att de ska kunna verka så opåverkade som möjligt då. Beväpningen har ni där uppe till höger. Det är lite brist på de senare versionerna av MK60, så ni har MK47 lastade på flygplanet. Men vi hoppas att det kommer MK60 ner till operationsområdet i närtid. Colt går på mot den norra flygbasen som vi ska attackera. Flyger samlat med övriga strike via waypoint 1 och 2. Och sen flyger samlat med Viper till målområdet.
Viper och Colt går alltså mot samma målområde. Ja, tack för copyright-striken, Foronder. Vadå? Musiken. Jaha. Ja. Där är kaffepengarna för den här veckan. Ja, jag tänker inte. Jag är ingen streamare, så jag tänker inte på sånt. Vet du. Jag tänker på inlevelse. Ja, för den pilot som hör musik i cockpit inför start får antingen en utskällning av chiefen eller så tas de till flygpsykologen. Nej, nej, nej. Ja, shooter. Jag och Ghost är ju din wingman, så vi taxar helt. Ja, vi väntar ju på att ni ska rapportera in att ni är klara, alltså. Ja, Ted och Ghost är klara, så vi bara väntar på dig. Skulle vi starta först, eller var inte det kappen som skulle starta först? Jo, det kanske är det, men vi väntar på dig. Och du väntar väl på någon annan då? Det brukar vara på det viset. Kappen kan rapportera när de drar iväg, Colt är klara för start. Ja, Kaplid här. Vi blev precis redo. Vi skjuter iväg oss här, alla. Jag fattar. Ja, just det. Kaplid kanske står på ett fartyg och inte här. Det stämmer. De står på ett fartyg och fartyget är betydligt närmare land än vad vi är. Okej, men då taxar Colt 1 ut då. Vi ställer upp oss och så väntar vi in Viper-planen då. Vipers Strike Eagle står på banan och väntar på er. Yes, Viper S. Jämt strax bakom er så ni kan väl lyfta. Alltså, jag ser två stycken där borta som bara har en motor, så vi behöver nog vänta på dem. Och de får ett litet handicap. Okej. Okay. Nej, men uppdragsspecen sa att vi väntar på er innan start, då väntar vi på er innan start. Uppfattat. Viper, rapportera in när ni är klara så drar vi iväg då. Uppåt. Viper är klara för start så ni kan åka iväg. Sotönor rapporterar. Roterar. Ställ upp. Stänger av VPK. Och stigning ungefär 15 grader.
Eftersom vi börjar närma oss, kontrollera Master Arm. Ja, Master Arm, inga problem. Det är bara resten som är det. Cold flight, Benson. Ja. 2. Shooter, vi lämnar lite distans till dig så att vi inte flyger in i dina bomber. Det låter bra. Jag ökar farten med 2 spån också. Jag rapporterar vilken bana jag anfaller när jag kommer in över målet. Påminnelse om att brytpunkt 3 inte är målet, utan att brytpunkterna efter är målet. Cold flight, passerar brytpunkt 3. Så, passerar brytpunkt 3. Viper flight, passerar brytpunkt 3. Sagt var, shooter, vi håller lite avstånd till dig så vi inte flyger in i dina bomber. Yes, och jag ökar farten. Jag har nära min brytpunkt 2 startbanor klockan 12. Jag tar vänster bana.
Det kan vara en taxibana, men i sådana fall så är det lite knadrar i den också. Så jag tar vänsterbanan. Okej, då tar vi höger som är faktiskt banan. Jag bara går efter vad jag kan se härifrån. Men jag misstänker att jag går på taxibanan, men med tanke på att fienden har mycket MiG 21 och MiG 23 och det ser lika bra åt slut taxibanan också. Luftvärn i målområdet, luftvärn i målområdet. Mycket eld, mycket eld. Shooter träffat, har inte fått iväg bomber. Tätt går in, vi kommer fälla våra om ett par sekunder. Jag hoppas jag drog bort tillräckligt mycket av fienden åt er. Dodge 1, Fox 3. God verkan i målet. Jag fäller mot vad jag kan. Shooter får inte iväg bomblast. Jag försöker dra på mig så mycket av luftvärnsfälten jag kan. 0-1-2 skjuter en Phoenix på en Mirage F1. Mittenpylonen är tömd i alla fall. Om ni har fält, dra härifrån. Shooter är på väg ut. Jag fick iväg en bomb i alla fall, men resten av vapnen vill inte samarbeta. Shooter har nödfällt allting, är på väg tillbaka till flygbasen. Vill förvarna Viper-gruppen att flygplatsen är helt dold i dimman. Det är inte lätt att få visuellt på vart den finns någonstans. Viper-flight, fattar. Jag har banan i sikte, men det är väldigt tjockt, ja. Yes, jag tror att jag har, flygplats halvön i sikte i alla fall. Men jag har inte själv... Jo, nu börjar jag se ena banan, den där. Tror jag. Tror du har bana 2-8 i sikte på väg ner?
Viper Lead går in i banan nu, går mot och landar bana 10. Ni är klara för landning. Shuru kommer klarera banan inom några sekunder. Shooter är av banan och har ställt sig på nödparkeringen vid mitten av banan. Ni är klara för landning. Banan är fri.